Viktor Claesson här. Lasse Nilsson. Adam Lundqvist. Nilsson på nytt. Claesson till Lasse Nilsson som får läget här. Hedlund! Och här kommer tvåan för Elfsborg. Simon Hedlund i den 58:e matchminuten. Här blixtrar de ju till. Det är Lasse Nilsson som ligger bakom det här målet. Men Hedlund gör sitt tredje för säsongen. Här får Lasse Nilsson bollen. Växelspel med Viktor Claesson. Sen går det via Gävle-spelare bort till Hedlund. De är på rätt plats. Läckert växelspel mellan Claesson och Lasse Nilsson. Det är faktiskt det första Elfsborg skapar i den andra halvleken.